Välkomna tillbaka till en ny video här på fantastiska Kapten Emils YouTube-kanal. Kapten Emils fantastiska YouTube-kanal. Vi spelar idag Fat Pushers, där man ska försöka bli så tjock som man bara kan för att orka träna bort. Jaha, det är de jag inte ska gå på. Åh nej, jag tittar på fel. Så då tränar man alltså ner sig då när man möter de här klossarna. Så okej, okay, vi ska försöka hoppa. Åh nej, blask! Och vi når till nivå 17. Så man ska alltså äta så mycket mat som man kan för att sen orka putta bort de här locken helt enkelt. Så att man ska försöka bli så himla rultig man bara kan i det här spelet, vilket jag tycker känns lite roligt. Okej, okay, vi klarar level 1. Nu ska vi se om vi inte kan ta och få en gånger 5. Tap. Åh nej. Ja, det gick inte så bra. Okej, okay. Nej, men nivå 1 är avklarad. Inga problem, tumme upp på den. Tryck en tumme upp på klippet om ni också tycker det var en bra start på det här spelet. Så vi ska se, nu är jag ganska så rultig. Det gäller att hålla sig på nummer 7. Oh, ta sig lite mera där. Vi går runt. Fet. Oh, perfekt, vilken ska ta? 12 i minst, ja. Och där tar vi, och så måste man pumpa. Där klarar vi banan. Och så ska vi ta och hoppa. Ja, det varit lite snett hörni, det varit lite snett. Men vi, vi klarar oss bra mycket högre. Nu är rekordet 26. Vi ska se vilken höjd vi kan nå här helt enkelt. Under dagens video, har ni spelat det här spelet hörni? Glöm inte kommentera tips. För att det här fanns att bli dagens tips. Okej, okay, vi tar och trycker där. Och där. Nej. Nära. Hörrni, glöm inte heller bort att gå in på kaptenemil.se för att hitta eran egna alldeles fräscha merch. Det finns kepsar, det finns muggar, det finns till och med musmattor där inne. Så gå in om du vill ha Kapten Emils egna merch på kaptenemil.se. Nu kör vi igång nivå nummer 3. Vänta, för det, jag trodde det var mat, men det var ju... Ah nej, jag tog fel! Hinner vi runt? Ja, det gör vi. Vi är snabba som vinden, hörni. Så vi gäller att hålla... Åh nej, jag tog fel! Nej. Ja, vi klarar oss ändå. Det är korta, snabba levlar, vilket är bra. Åh nej, kanske... vänta. Är det ett nytt rekord? Kan det vara ett nytt rekord på gång? Vet inte vad jag hade sist, men eventuellt. Så vi ska se, där fick vi en reward. Då tar vi bort reklamen. För nu är vi på nivå nummer 4. Har ni klarat det så här långt hörni, så skriv gärna en kommentar här i kommentarsfältet. Vi går på nummer 7. Fattest. Okej, okay, ja, nu är jag som en riktig bumling. Vi tar den där. 11. Pusha bort det. Och 8. Perfekt. Nu känner jag mig ganska så tjock faktiskt. Vilket är positivt. För då ska vi ta och täppa den där. Ja, men den här tror jag blir bra. Den här kommer bli riktigt, riktigt bra. Och kommer jag nå bonusen? Nej! 45. Det är ett nytt rekord med råge hörni. Yes, det får vi ta, det tar vi. Det är bra. Åh nej, jag tryckte fel. Jag är inte så bra på de där svångarna fram och tillbaks. Okej, okay, vi ska se. Nivå nummer 5. Och ser ni här uppe i högra hörnet, verkar som att man får en present nu också. Så att vi ska försöka vara så bara blaffigt stor som vi bara kan. Så rullt... Åh nej, jag kommer inte förbi det. Okej, okay, vi får gå på 11. De är lite luriga för de har satt såna här väggar för så man inte kan ta sig in då, utan det gäller att planera sin rutt i god tid innan. Och ta de här. Ja, men jag känner mig ganska rultig. Jag känner mig ganska stor. Nu ska vi se. Kan vi då tappa så vi får den här på mitten? Där! Nej, 89%. Jag tror att man behöver ha 100 för att kunna nå hela vägen upp till bonusen. Jag gissar bara, men jag skulle tippa på det. Oh, på 45 igen. Nej, 46 till och med var det. Ja, nu har vi en ny standard här. Vi har nått mycket, mycket högre. Åh, giftbox. Då ska vi se. Välj 3 mystery giftboxes. Vi tar höger, vänster, mitten. Ja. Okej, okay, jag vände. Det kanske var jättebra. Jag har ingen aning. Men jag är nöjd. Jag har 719 coins. Vi fortsätter med nästa nivå. All right. Nivå nummer 6. Here we go. Okej. Okay. Vi tar fat. Bluff. Vad är det? Nej! Jag trodde jag skulle ta den. Okay, vi kör igen hörni. Vi ska inte gå på den onda mojängen där borta. Åh, nej.
Nej, nej. Jag såg inte väggen där bakom. Vi har alltså dött två gånger på samma bana nu. Åh, oh, nej. Nytt försök. På igen, Buzz. Där tar vi den, vi tar den. Vi ska gå på nian här nu. På den ljusblåa, perfekt. Så, vi är fortfarande fet. Och det tycker vi om. Vi ska ha ätit upp oss lite mer. Vi ska gå på nummer 8 här nu. Ja, jag vet inte hur det här kommer sluta. Vi är lite som en kanonkula, men ändå inte. Ska vi se, där. Oh, max power. Åh, oh, vänta här nu, snälla, snälla, säg att det här kommer bli någonting bra för oss. Yes! 100! Sweet, sweet taste of victory. Okej, okay. Tap to continue. Nej, gånger 4. Ah, ja. Vi är nöjd, vi är nöjd. Så vi fortsätter nivå nummer 7. Vi försöker gå igenom här. Åh, varför gjorde jag det? Jag skulle ha gjort tvärtom. Åh, vi klarar oss precis. Kommer jag klara nian nu då? Okej. Okej, det här kommer inte gå bra. Jo, jag kunde ta mig ut. Ooh, la la. I like it. Tian är längst till vänster. Vi går ut där. Det blir inte en jättebra bana det här. Men vi gjorde vårt bästa. Vi hade ett litet misstag där i början som gjorde att vi kommer inte riktigt komma upp. Vi behöver vara lite större för att kunna få upp den här killen till max, så att säga. Vi ska se om vi kan få en gång i 5 reward. Nej, en gång 4. Jag tänker att vi ska försöka nå nivå 10, som i vanlig ordning, hörni. Det brukar vara en lagom nivå för att som att testa på som nybörjare på de här spelen. Så vi tror du att vi kommer klara oss till nivå 10? Skriv en kommentar, tryck tumme upp på videon. Så kör vi helt enkelt. 10, 10, 10. Ja, men det är en 10 där också. Sugar Rush. Åh, vad spränger allting. Oh my lord. Okej. Okay. Tap to jump. Där. Yes, max power. Max power. Åh, det här blir bra, hörni. Det här kommer bli bra. Jag känner det ända in i tårna att det kommer bli bra. Åh, yes. Vi nådde till 100 igen. 2 gånger nu. Ah, jag är så nöjd. Okej. Okay. 1 gånger 5 på det här. Och då kan jag köpa en trisslott idag. Där. Nej. Jag måste försöka lära mig att sätta dem där gånger 5. All right, level 9. Here we go. Och vi ska in hit. Där, perfekt. Det där var jättebra. Vi ska på... Kan vi gå runt den här? Nej, det kan vi inte. Jag gjorde bort mig. Jag trodde jag kunde gå runt. Åh, nej! Vi börjar om. Vi tar och går in där. Vi går över. Tar 8:an. Perfekt. Nu ska vi inte vara så giriga, utan vi går över här för att träffa 9:an. Perfekt. 8:an finns där. Vi är fortfarande under fat, så vi tar där, vi går där, vi går där. På 12:an är till höger. Så ska vi snabbt över och snabbt över. Nej, jag trodde jag skulle kunna ta hamburgaren också. Okej, nu ska vi se, hörni, nu ska vi se. Och där, nej, jag var nära, men inte riktigt on point. Vi ska se, hur långt upp räcker det? Räcker till 40? Ja, det gör det. Nivå 40, ja. Det är okej, okay. Det är okej. Okay. Och så testar vi in... Nej, alltså, jag vet inte hur jag... Jag måste lära mig att tajma det där, det är bara så. Okej, okay, hörni, nivå 10. Och då kommer vi också få en liten present. Så vi ska snabbt gå in här, ta det där. Nej, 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 jag hann inte dit. Ja, ah, nej. Vi tar lite där, hinner snabbt över. Det gör jag, perfekt, hinner vi dit. Nej, vi går på 6:an. Vi tar det säkra för osäkra, hörni. Vi går över, över, tillbaka. Sugar Rush, blast, blast. Tar allting, smäller allting. Alltså jag gillar verkligen med Sugar Rushen. Okej, nu kommer det viktigaste momentet av alla. Och tap. Nej, 94%. Det var nästan max power. Men det kanske, eventuellt. Ja, nej. Jo, ja. Ja, klarar det ändå. Yes. Oh, det är så bra känsla när man sätter den där. Okej, nu måste vi försöka sätta den här också. Och plask. Yes! Sista banan sätter vi 100 och gånger 5. Kom igen nu, ska vara giftboxes. Vi tar nerifrån. Vi tar där. Och vi tar där. Ja, men det är bra. 240, 285, 150. Det måste vi faktiskt ta och säga är en riktigt bra vinst. Hörrni, tusen tack för att du tittade på videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Gå in på captainemon.se för att hitta din merch. Ha det bra, så syns vi i nästa video. Hejdå!